Jakob, fel färg på gräset. Ja. Alltså vi, alltså sagt, det är väldigt litet ställe vi jobbar på. Så, så det, det är ett ställe som mycket sommargäster. Och, så skulle vi se dit och vi skulle sätta om en stensätt som redan var där. Ja. Mm. Och så skulle vi gräva ur och göra en förlängning på den. Ja. Mm. Man märkte ju ganska med en gång att han var jävligt noga med gräsmatta. Mm-hmm. Och det var inte att den var, det var ingen golfbana från början liksom. Ja, det var det jag tänkte, var det en fin gräsmatta? Nej, jag tycker ju inte det. Så vi började ju prata med honom lite om vi, fick, vi har så här små midjestyrda hjullastare. Om vi fick köra in där på hans gräsmatta, det är mycket lättare att slänga i skopan med en gång och sådär. Ja, just det. Ja, det gick väl bra då. Man började säga, den är inte så för tung och så. Men han var lite nojig över gräset. Lite nojig. Man märker att han har lite... Han gick ändå och tittade där varje dag. Han kom ut och började titta och, så här, och kolla på de här... För det blir ju en liten... Det blir två hjulspår liksom, ja, gräsmattan bort. Ja, ja, visst. Ja, så vi sätter... Klart, vi kör in mycket material och kör ut och grejer. Mm. Så det blir ju overkan. Vi fixar ju till det sen. Fyllde i hjulspåren och sådde gräs och grät. Mm. Så det var inget konstigt med det. Nej. Så att det blev ordning på det. Ja, ja, visst. Ja, och sagt och gjort då. Gjorde ordning alltihop. Och fixade jävla beröm. Att det hade gått så fort och det blev kanon liksom. Mm. Och, gud så fint. De satt och provade stolarna här och det är perfekt. Det var härligt. Ja, visst. Då blir man ju glad. Ja, jag tänkte, veckan är semester. Fan vad gött. Mm. Ja. Tror jag satt hemma. Det var en kväll. Och så ringer chefen. Mm. Han bara, du, det här jorden ni körde bort från den kunden där. Vart lån ni den? Ja, men det är typ, förklara ungefär. Det är ungefär, vadå då liksom? Eller, nej, han kunde, han ringde där nu och ja, han är inte riktigt nöjd. Nej. Vadå? Nej, det är ju... Ja, nu när det har blivit lite... Det har gått 3 veckor. Ja, kanske så. 3 veckor. Mm. Och nu har gräset börjat komma. Och, för vi... Glömde vi säga. Vi lägger ut jord och så sår... Mm. Ni sår ju på nytta. Ja, det var ju fint liksom när vi har kört. Mm. Mm. Och då var det ju fel färg på det nya gräset nu som kom upp då. Oh my God. Ja, det var liksom... Vad fan sa han? Det var något åt det gulare hållet. För han har mycket mörkgrönt. Och det här var lite mer ljus. Grönt. Okej. Okay. Har han aldrig sett en nygrott gräs ganska ljus? Ja, precis. Har han aldrig sett hur gräs ser ut när det kommer upp? Nej. Gud. Jag tror inte det. Nej. Så jag bara, men skojar du eller? Nej. Så han ville åtgärda det här. Hur fan åtgärdar du det här då? Ah. Nej, jag får försöka åka och hitta hans jävla gamla jord där och så gräva bort det gamla och lägga på nytt då. Jag bara skojar du eller så här? Nej, så men... Jag får väl göra så här, han vill ju bara ha ner, han tyckte det var dyrt då. Ja, så han vill ju bara ha ner priset. Och så här, klaga på någonting. Mm. Åh, herregud. Men det slutar ju med i alla fall, så jag ringde chefen sen dagen efter och frågade vad han har gjort då, så nej. Så han åkte dit, sen hade han hämtat till 2 skop med den här jorden som han hittat någonstans så bara tippat ut den, för han ville kunna själv så kratta ut det här då. Mm. Ja. Och sen hade han dratt av någonting, du vet, bara så här. Och slippa köter liksom. Och sen var det löst. Ja, sen var det inga problem. Då var det allting kanon igen. Men så är det intressant också. Så att här, först säger jag bara, åh vad bra det har gått. Och snabbt det gick och allt. Ja, visst. Ja. Och sen, det... liksom, är det då när fakturan börjar, ska komma eller något? Man börjar känna... Ja. Hade den kommit till och med kanske? Det... Eller hade den nog säkert. Ja, det är ju så klassiskt det här. Det ja, då är, ja, men det där hör vi ofta. Ja. Så här, ja, men då helt plötsligt, då börjar, tycker man att det har tagit lång tid. Och... Ja, men lite så. Ja, shit. Tråkigt.